har man inte vaknat för så. Så gör man det nu. Det blir mer. Vem känner inte igen Joey Tempest? Ja, fram till för sig 10 år sedan så var Europe ett av de riktigt stora banden här i världen. Men sen dess så har de tagit av sig formen lite, men Joey håller på fortfarande. Ja, ja. Hade 8 gånger längre hår på den tiden. Ja, det är skönt att se dig här i soffan. God morgon, god morgon. God morgon. God morgon. Pigg och rask. Ja, det börjar lossna lite nu tycker jag. Mm. Jag vaknar lite smått. Blir du trött på Final Countdown? Nej, det går i vågor lite grann det där. Nu tycker jag, nu är jag fascinerad av den igen. Att den har ett eget liv. Den fick vingar på något sätt. Den lever i sin egen lilla värld. Spelas fortfarande. Nu har man ibland på mobiltelefoner också. Ja, just det. Den är nästan lite vet man inte vad man ska göra. Kan jag känna. Ja. Att, alltså, när den kom så var den ju jättestor. Och sen så var den lite ute. Och nu är den liksom... Ja, precis. Är det tillbaka. 80-talet är ju tillbaka igen. Ja, det är så. Det går ju runt saker och ting. Det är sant. Tredje soloalbumet på gång här alltså. Det är rätt mycket bandkänsla i den. Alltså, är det dit du vill igen? Ja, det är kul att ni gör lite Europe-grejer. För det finns på den här plattan lite trådar tillbaka till Europe. Det känns... Jag satt ihop ett band igen. Kul att underhålla lite igen. Ut och rocka lite igen. Det har blivit 2 lite mer lågmälda soloplattor. Men den här är lite tuffare igen. Det är kul faktiskt. Ja, det är ett ganska tydligt steg kan jag känna. Det är mycket mer rock'n'roll på den. Ja, det är så jag började. Jag började mitt första band när jag var 11 år och vi hette Made in Hong Kong. Vi hade bara en låt. Vi hade bara en låt. You keep knocking but slow you can't come China. In. Vi hade en låt. Vi körde den 6 gånger på klassfesten, men det funkar ändå. Men samtidigt så har du gått och blivit lite mer ödmjuk med ålder, va? Jag menar, tidigare så skulle du vara... Då hade jag gått in här och slått sönder någon stol eller något. Nej, men du ville bestämma väldigt mycket själv, va? Men nu jo, lyssnar du. Jo, det är sant. Det är en bra iakttag. Så jag är lite principfull ett tag. Jag skulle skriva allt själv och göra. Och i och för sig, vi hade en bra stämning i banden, men jag tyckte om att hålla på grejerna. Men nu tycker jag det är jättekul att jobba med kompisar och... 2 av killarna, Mick från Europe, är med i bandet och Adam... Han stod vid keyboarden här, gjorde han inte det? Och Adam, min nya engelska gitarrist, det är kompisar man skriver med och lever med. Och de är med och skriver också. Så det, man får nya intryck av... Det är många som har med på nya plattan och skriver. Jag skriver texterna mest, men musiken har jag delat på och improviserat fram med många. Var någonstans är plattan skapad? Den är skriven lite på Irland förstås, men sen också i London, för att vi gick in i några studios i London, bland annat i Kink Studio, som heter Konk Studios. Lite roligt. Men... Och när du säger Irland förstås, det måste du förklara. Du bor där? Ja, jag har varit där nu i många år, men på senare tid så har vi skrivit och fått mycket inspiration av London. Så att nya plattan är lite tuffare och lite inspiration av London och sådär. Anar ni en flytt till London? Möjligtvis. Jag tycker om pulsen. Jag får mycket intryck och för texter och så. Och om man vill se och höra det här i Sverige, hur går man tillväga då? Ja, det skulle vara kul. Vi har ett band och vi har en platta, så det är dags snart. Vi börjar prata lite smått om att turnera först nästa år, men vi kommer göra enstaka gig under hösten, så att man får hålla lite utkik. Tills vidare så lyssnar vi på platta. Ja, precis. Ja. Jättekul att ha det här. Du ska spela för oss en gång till, denna morgon lite senare. Okay. Klockan är 20:30, det betyder nyheterna med Erik, han kommer här. Han har med sig ett band, precis som sig bör. Adam Lamprell, Fredrik Fagerlund, Heiko Kivia, Jörgen Wall och Mick Mikaeli. Var med i Europe också, det minns du väl? Precis. Och Joey Tempests 3D soloalbum kommer om ett tag. Och låten vi hör nu heter Sometimes. Vi ses imorgon. Tack för idag. Hej, hej. Hej.